Hej och välkommen! Jag heter Åsa Sjölander och idag tänkte jag svara på några vanliga frågor som jag får från er tittare. Vi ska börja med den blå tejpen som jag använder. Det här är en maskeringstejp och den använder jag inte för att spänna upp papper längre utan för att isolera de delar av pappret som jag vill behålla vita. Oftast är det en vit kant runt. Så jag spänner upp pappret först med klisterremsor och sen kan jag tejpa med blå tejp runt. Den är för svag för att hålla pappret, åtminstone på plywood. Den här blå tejpen, jag köper inte något särskilt märke utan när jag går in i byggaffären, typ Clas Ohlson, så är det den blå tejpen jag tar. De här är olika fabrikat. De är skapade för utomhusbruk, eller den här ser lite annorlunda ut. Precisionsmaskering tror jag att det står på den. Hittills har jag lyckats oavsett vilken blå tejp jag köper. Om du använder vit maskeringstejp så kommer det att riva sönder pappret. Rosa maskeringstejp skapad för tapeter, den är för svag. Nästa fråga är när jag använder klisterremsor, hur får jag sen bort det från underlaget? Det här lossnar när jag blötlägger det, så jag brukar ta en pensel och pensla på vatten, vänta ett tag och sen tar jag en fönsterskrapa och skrapar bort det. Men jag kan använda den en del gånger innan jag gör det. För dig som inte har använt klisterremsor än så spänner man fast pappret med det, så går det inte att ta bort det sen utan du måste skära loss pappret med en skalpell. Det är därför det blir rester kvar på. Och det här leder oss in på nästa fråga. Vilket underlag använder jag? Min favorit just nu det är plywood. Och den här har jag köpt på Byggmax i ett stort format. Så jag har använt en såg till att dela upp det i mindre delar. Så att det ska passa olika papper. Och plywood finns ju i olika tjocklekar också. Jag har använt mitt ritbord som har en träyta. Jag har också använt masonit. Men båda slår sig efter en stund. Jag ska se hur länge plywooden håller. Jag kan använda plast eller glas ibland om jag ska måla någonting snabbt. Men då spänner jag inte upp pappret utan jag fuktar det och låter det ligga still. Men i huvudsak så spänner jag upp det med klisterremsor. Jag har också fått frågan hur man fyller sin palett. Jag använder ju tubfärger. Och den här paletten är torr. Så jag kan liksom välta den utan att något händer. Jag har 2 koppar där som jag håller i bara. När jag köpte den här så fyllde jag liksom de färger som jag använde en efter en. Och fyller ungefär halva kopparna så att det inte flyter över. Och då har jag ljus där uppe och så har jag mörkast längst ner. Så kan jag använda dem olika. Jag har mina tubfärger i en låda. Och så fyller jag bara form allt eftersom det tar slut. När de här färgerna har torkat så är det bara att jag sprayar med vatten innan jag börjar måla så använder jag som vanliga färger. Och alla pigment är ju olika. Alla olika färger. Så vissa använder jag hellre i tubform medan andra använder jag hellre i torkad form. Beroende på hur mycket pigment de släpper ifrån sig. Och det där lär man sig efter ett tag. Så har jag fått frågan om man kan använda en annan färg än vad jag gör i mina videor. Svaret är självklart. Du kan behöva leta dig fram till vad som funkar. En annan fråga jag brukar få är kan man använda olika fabrikat? Svaret är ja. Du kan ha olika fabrikat i paletten så länge det är akvarellfärg. En vanlig fundering som nybörjare är, får jag måla av andras bilder eller fotografier? Svaret är nej. Enligt upphovsrättslagen får du inte göra det om du ska sälja dina målningar eller ställa ut dem och så vidare. Du får inte tjäna pengar på andras arbete. Du behöver söka tillstånd helt enkelt. Självklart är det okej att måla av och ha det hemma, alltså som övning. Men om du ska göra en utställning, ta dina egna fotografier och se till att skapa dina egna motiv, så går allt rätt till. Jag har själv gett tillstånd att använda de målningar som jag har använt i mina videor här. Jag använder alltid mina egna fotografier för att jag inte ska trampa någon på tårna. Och det är okej att du målar av mina fotografier och
målningar. Du får jättegärna säga till om du vill använda dem i utställningssyfte eller sälja någon så att jag vet vem jag ger tillstånd till. Det är många som hör av sig och frågar om jag ska hålla i akvarellkurser i sommar och svaret är ja. Dels så kommer det bli endagskurser här i Falun och så håller jag även på med min hemsida Hobbild där vi ska lägga upp olika webbkurser från olika kreatörer och först ut blir då jag. Om du vill veta när vi sätter igång med de här webbkurserna, gå in på hobbild.se och anmäl dig till nyhetsbrevet så kommer det en liten blänkare när vi kör igång. Då och då droppar din önskemål. Och så här, kan du göra en video på det här? Kan du måla det här? Kan du visa hur man gör det här? Jag har samlat ihop en liten önskelista på det. Är det så att du vill fylla på den här? Skriv gärna i kommentarsfältet nedanför så gör jag det. Förr eller senare kommer det att dyka upp i flödet. Har du några andra funderingar får du jättegärna höra av dig till mig. Annars så ses vi igen nästa vecka. Ha det bra så länge!